Beyoncé med Drunk in Love. Det är ju så många som har fruktansvärda hästhistorier. Ja, som Ulrika som skriver: värsta hästupplevelse var när min häst gick ner sig i ett isfyllt jättestort dike och jag fick ligga under hans huvud för att hålla upp det, för att han inte skulle drunkna i det iskalla vattnet i 45 minuter innan traktor och brandmännen kom till undsättning för att dra upp honom. Behöver jag säga att vi fick ett extremt starkt band mellan oss under de 17 år vi fick tillsammans. Åh, herregud. Ni är bäst, Ulrika. Så dramatiskt. Shit. Och kära någon. Det är också så här... Åh, fan vad rörd jag blir. Ja, alltså, det vad är gör så man gör för sitt djur. Och bara, hon måste ju legat i detta diket. 45 liksom. Minuter också då, för att hålla upp hästens huvud. Vansinnigt. Det är också folk som har varit på cirkus, och som jag. Alltså? När jag var liten, cirka 6 år, så var vi på cirkus. Jättekul skulle det bli. Förväntningar var höga, som ni kanske kan förstå. I pausen fick alla gå ut och hälsa på djuren. Jag var väldigt blyg och försiktig. Lite rädd kanske. Vågade inte gå fram och klappa djuren, så jag stod lugnt och tittade på en tydligen stressad ponny. Den sträcker fram huvudet och jag blir glad och tänker: den tycker om mig. Så bet hästen mig i magen. Jag hatar cirkus, Stefan. Ja. Så det är ju liksom det är de här cirkushästarna. De är ju farliga. Eller de blir irriterade eftersom folk går fram och klappar på dem mycket. Så skit i dem. Ja, precis. Man förstår att de är så jädra trötta. Och jag fattar det lite grann. Ja, det är kanske ingen rolig tillvaro att vara i. Nej, det tror jag inte. Och den som tyckte att jag skulle sluta med mitt jävla vegan-tjafs för att hästar ska transporteras på små utrymmen, för det gör att det blir mindre skador. Jag sa ingenting om hästtransporter. Jag pratade om hur de står sen när de väl är framme. Och där tror jag faktiskt inte att ju mindre desto bättre gäller. Jag tror inte det. Sen Nej. Är jag faktiskt inte vegan. Även om det kanske vore rätt att göra. Signaturen V skriver: min värsta hästhistoria. Personligen, detta match. Folk med så här: sluta med det där tjafset. Och så bara, ja men okej. Och så har de inte ens lyssnat ordentligt. Min värsta hästhistoria, ja. För ett antal år sedan så tvingade en god vän mig upp i hästryggen för första gången. Vi gick en sväng genom skogen. Min vän gick bredvid och jag satt uppe på ryggen på den vackra hästen. Allt verkade vara under kontroll. Tills... en fasan eller tjäder, vet du fan vad det var, dyker upp rakt framför hästen. Vi kan sammanfatta det så här: hade jag inte haft ett balanssinne som en lindansare och tillgång till förstklassig sjukvård, så hade jag inte stått här idag. Tack för ett grymt program. Från V. Oj, att hästen liksom stegrar sig då? Ja, alltså jag antar det. Gud vad läskigt. Ja. Alltså de som höll på med hästar och sånt där, när det var populärt så här att folk, när jag var yngre, typ mellanstadiet, när det var några som hade gick till stall och sånt där, ja. Eller 4H-gård, jag vet inte vart man gick, men där fanns häst. Men det var ingen som kunde, det var ingen som hade lärt sig att stegra som Zorro. Alltså i början av Zorro-vignetten så var det ju att han stegrade på hästen. Ja. Men det var ingen som kunde. Det lärde de inte ut i ridskolan kanske. Det kanske inte på mig, jag har aldrig varit en häst. Är det svårt, Charlotte, att stegra? Är det första lektionen? Man vill inte lära en häst. Dåligt. Ja, men om man är superhjälte. Om man har cap. Då kan det vara ändå ett beteende. Tja, skriver Andreas. Mitt värsta hästminne är när jag besökte en kompis i Mora. Hon hade sin häst stående i en hage med elstängsel och gav mig en morot att mata den med. När hästen skulle ta moroten blev jag lite skraj och flyttade handen omedvetet och långsamt neråt och kom åt elstängslet, vilket gjorde att både jag och hästen fick en rejäl stöt. Och hästen bet mig stenhårt i handen och jag sprang iväg av chocken, antar jag. Ingen höjdare från Andreas i Uppsala. Nej, det är klart. Och så trodde hästen att det var den. Ja, stackars. Du kommer inte ha någon bra relation efter Nej. Det. Och Andreas är jätterädd både för hästar och elstängsel. Ja, hästen då? Fick avsparkat en bit av bäckenet av min lilla ponny. Det gjorde fan så ont. Ambulans till sjukhus och ett jätteteam med läkare som välkomnade mig. Inte kul, men en månad senare så red jag igen. Äta, knulla, sparka, bita så det roligaste jag hört på länge. Puss och kram. Ja, det är från någon som har förstahandsinfo att det är det de gillar. Ja. Lumpen på beridne högvakten. Min och 6 andra hästar skenade på gärdet. Allt blev svart. Vaknade upp 30 minuter senare på Sankt Göran med nackkrage och visste inte vad jag hette. Idag inga men, jävla hästar. Tack för ett bra program. Ja, så de har ingen koll på hästarna på högvakten. Är det den slutsatsen man kan dra? Ja, det är det. Ja. Att de är skena på gärdet. Usch, vad läskigt. Ja.
skenande hästar. Men det kanske blir så här. Det är som med kaniner i Stockholm. Nej, ja, kaniner. Ja. Det är ju någon som har... De har ju kaniner som har blivit utsläppta och börjat para sig. Och kanske, nu finns de hur många som helst. Nu finns de på Gärdet också. Mm. Och tänk om du skulle dra omkring en flock med vilda hästar på Gärdet. Skulle ändå vara ganska coolt. Ja, det skulle det. Ja, ja, det hade du. Alltså, lyssna på den här. Jag har blivit biten i huvudet av en kamel. Det var både smärtsamt och skrämmande. Ja, det tror väl jag det. Det låter inte alls kul. Det var både smärtsamt och skrämmande. Alltså, gud. Men ja. Jag kan fatta det. För att man är ju nollberedd. För att jag har ingen aning om hur kameler liksom försvarar sig. Så att om man går fram till en kanel, man har ingen aning om den skulle bitas eller ifall den sparkas eller någonting. Så jag fattar den chocken. Ja, chockerande. Uff, det är ont. Det är någon som också försökt mata en älg. Jag ska bara se om jag hittar det. Det kommer in jättemycket sms. Ja, det gör det. Jag kan ta den här så länge. Eller hittar du den? Nej, jag hittar inte den, men du kan ta. Jag var på ridläger ofta som barn. En dag när vi var i hagen och tog kort på de 70 hästarna, kallblod inom parentes, när några av oss var på väg hemåt vände vi oss om och tittar ner på dem bakom. Och då ser vi hur en häst smyger bakom tjejen som går sist. Hästen gick med öronen skickade bakåt, visat händerna, sänkte nacken och sträckte ut halsen för att bita tjejen. Hästen lyckades med det och sprang sen över tjejen i syfte att skada henne. Jätteläskigt. Vi fick med henne därifrån, men var jagade av det galna stoet. Veterinär kom och avlivade stoet på plats. Tydligen hade hon gjort så flera gånger. Är dock inte hästrädd. Det var en av alla hästar jag mötte i mitt 38-åriga liv. Finns ingen anledning att dra alla över en kam efter det. Ni är bäst, kram. Nej. Det tänker jag kan man applicera på andra saker också. Ja, men var ju sjuk den hästen då. Ja, det var ju något fel då. Det känns som att det är en häst som tror att den är ett lejon. Ja. Mm. En häst som är född i fel kropp. Ja, exakt. Uff, de behöver också bli accepterade i det här samhället. Nej, det blev det inte. De blev avlivad på ett plats. Tina skriver, när jag var 10 år dog min första häst. Jag svor på att jag aldrig skulle älska något eller någon igen. Nu är jag 35 år och singel. Jävla häst. Ändå bra att du stod fast, Tina. Ja. Att du håll ut! Ja, du håller dina löften. Nicole Saboné med Win This Life. Vi får så många sms. Det är ju många som har varit med om lite läskiga grejer vad gäller hästar, tydligen. Och läskigast av dem alla är ändå Jockes historia. Jaså? Dum, dum, dum. Hej på er. Värsta hästupplevelsen. Jo, tack. Jag var med min dåvarande tjej i stallet. Oh, you play a you. Och sympati hängde. Och sympatihängde. Sympatihängde. Jag kan ju ibland inte läsa beroende på vilket tid det är på dygnet vill jag skylla på, men så kanske det är jämnt också. Jag var, ... lätt reserverad, men hon tjatade om att jag måste komma och klappa. Okej, tänkte jag, ställa av med ryggsäcken och jacka och gick fram till huvudet. Det gäller att dela upp hästen så att vi förstår vart du är. Bra. Nu är alla alltså vid huvudet. Okej. Och skulle klappa nosen. När tjejen höll den. Tror ni inte att hästjäveln vrider sig och skiter typ 12 liter på jackan och ryggsäcken? Efter det sätter jag inte min fot i ett stall, Jocke. Den här hästen har alltså fyllt hans ryggsäck med 12 liter bajs. Då förstår jag. Då lämnar jag hellre in den på något tvätt. Ja, det var en skräckupplevelse. Ja, jättekul. Nils kommer med en liten varning till oss. Ja. Det finns en viktig regel när det gäller hästmänniskor, skriver Nils. Tar ni kontakt med dem och ställer frågor så kommer ni aldrig att slippa dem. Från och med nu så kommer dessa galningar skicka bilder på deras hästhelveten i flera år framöver. Säger ni något dumt om hästar kommer ni få grova personangrepp. De tar mig fan sjuka. Och ja, jag drar alla över en kam. För antingen så är man hästmänniska eller inte. Ja. Med vänliga hälsningar, Nils. Men gud, tack för varningen, Nils. Ja. Vad har vi dragit igång? Jag vet inte. Nu hittar jag den här älgen. Ja, får höra. Aha. Nej, det gjorde jag fan inte. Men klant! Ja, men det var någon annan som åkte till en djurpark när han var 6 år. Klappade en liten häst på huvudet och den jäveln bet mig i röven. Ont gjorde det. Ja, det låter som en vandringssägnen som jag har tagit till mig. Det här med cirkushäst och blir biten. Ja, men det kanske är vanligt. Jag tror att du har en poäng i att de hästarna kanske inte är så glada. Ja, men om det är så jävla vanligt så kanske man ska... Och tar ut det på alla barn som kommer och bara... Det är inte så konstigt. Ari skriver så här. Tjabba, när jag var liten åkte jag till Uruguay 9 månader. Under en tid hyrde vi ett hus på landet. Då lärde jag känna en fattig bondpojke som hade en häst.
och jag hade fått en BMX. Pojken hade aldrig sett en cykel innan och tyckte det var ashäftigt, och jag fick låna hans häst. Jag var lyrisk! Saken var att han red barbacka, vilket i början var svårt för mig. Han hade en pälsbit på hästen som jag satt på, och den gled åt sidan. Till sist satt jag och red vågrätt. Pojken fick cykla som en galning för att komma ikapp och få stopp på den. Det gick riktigt bra för mig till slut. Kram är ett underbart byte. Ja, verkligen. Ja. Fan, vilken jävla liv. Ja. Och bara vara i Uruguay med sin cykel och vara ung och ha den historien i bakhuvudet. Och bo där och byta cykel mot häst, det är underbart. Så red vi där på stranden med BMX och svartcykel. Och... cykla på, i sand, det är inte kul. Nu har jag hittat älggrejen. Har du det på riktigt nu? Eller? Riktigt. Förra gången så ljög du ju. Jag vet, men nu ljuger jag inte. Det är Hassela som skriver. Mitt värsta hästminne, inte riktigt en häst, men när jag var liten var jag på någon sorts älgzoo med min mormor. Hon gav mig en sockerbit att ge en av älgarna. Älgen lunkar fram och slukar hela jävla handen. Att få handen avsugen av en älg är fan inte okej. Okay. Puss på er från Hassela. Usch, vad läskigt. Det är roligt också att man drar hästar och älgar för en kamp. Ja, men de är ju väldigt lika. Finns det? Kan man para en häst och en älg? Sådär som man har gjort med en häst och en zebra. Det vill jag se i så fall. En helg. En helg. En helg. En helg. Jag vill se en sån på bild. Klinga bra ändå. Det tror jag faktiskt inte är möjligt, men vad vet jag? Tråkigt, det vore kul att se. De måste ju vara väldigt lika varandra. Man får ju för sig det, fast de kanske inte är det alls ändå. Ja, om ni har en sån bild, skicka. Tack på förhand. Sjukt trevligt att lyssna på alla hästhistorier när man går i stallet och pötar i skit. Kram, Jessica. Ja, vi tänker på dig, Jessica. Extra mycket idag. Mm. Mitt värsta hästminne är när jag såg filmen War Horse. Wow. Den har inte jag sett, den är sorglig den. Usch, vilken hemsk film. Såg filmen i våras, men tänker på den ibland så här flera månader efter. Bra slut dock, hälsningar Millan. War Horse. Ja, det är något vi ska passa det oss för. Det kommer jag ihåg när den kom. Och alla var så här, gud vad sorglig. Sorgligaste filmen någonsin. Niklas skriver en jättelång. Hästjau eller vad man nu skulle skriva. När jag var 17 år så hade min mor och far hästar hemma på gården. Jag hade varit ute och festat. Skitfull kom jag hem efter en timme cykeltur. Jag hade ramlat med cykeln 3 gånger. Väl hemma skulle jag gå och pissa. Observera att jag var väldigt full. Mm. Jo, du sa det. Ja, gå fram till hagen och börja pissa. När jag står och pissar så börjar jag fundera på ifall det är sant som de säger att om man pissar på ett elstängsel så får man en stöt. Gick fram och testade och fick ingen stöt. Stolt och nöjd över att jag hade vågat testa skulle jag dra upp byxorna, fast jag halkade. Föll rakt fram i elstängslet och mitt egna piss. Trasslade in mig och det smattrades med stötar över hela kroppen. Tjejen som hade hängt med mig hem kommer fram och ska försöka hjälpa mig. Men hästarna kommer också fram, inte för att hjälpa, utan en av dem biter mig i foten. Vad jävlar, vad förbannad jag blev. Verkligen att sparka på någon som redan ligger. Åh, häst. Med vänlig hästning, Niklas. Ja. Blev ni? Pharrell Williams med Happy. Efter klockan 8 så kommer Kajsa Frick hit som är travkusk. Men nu så blir det Petra Nyheter med Isabelle här. Oj, vad det smattrar med papper. Är du redo? Ja, jag har så mycket papper här. Jag hör det. Jag är redo. Mm-hmm. Det ska handla om Marocko som slopar en kritiserad våldtäktslag och att natten har varit lugn i Kiev. Men vi börjar med de giftiga franska PP-implantaten. Ja, för 2 kvinnor som fick dem inopererade stämmer nu en klinik i Göteborg. Camilla Norén är en av de 2 kvinnorna. De ska bara ut. Jag vill inte ha gift i min kropp, så fick jag betala för det. En reklamation anser jag inte att man ska behöva betala, och definitivt inte en produkt som är giftig och skadlig för kroppen. Camilla och en annan tjej som också stämmer kliniken menar att informationen om riskerna varit bristfällig. Men det här stämmer inte, säger klinikens vd Ronny Pettersson. Klinikerna har väldigt, ska vi säga, rigorösa och väldigt, ska vi säga, väl genomgådda rutiner på hur vi ska informera våra patienter, både muntligen och skriftligen. Om du gifter dig med den du våldtagit så slipper du straff. Ja, så har det varit för män i Marocko. Men nu har Marockos parlament röstat bort den här kritiserade lagen. Lagen fick uppmärksamhet efter att en 16-årig flicka begått självmord efter att hon tvingats gifta sig med en man som våldtagit henne. Han själv, han slapp straff. Idag fortsätter fredskonferensen om Syrien, men samtidigt berättar många om allvarliga övergrepp i Syrien, både av regim och rebellsidan. Vår korrespondent Katja Magnusson har träffat flyktingar i Turkiet. Vi ska varna för att det finns otäcka detaljer i det här reportaget.
Det där är vår granne, säger Mohammed, han med det vita skägget. Hon pekar på en bild i en mobiltelefon av två huvuden som är uppsatta på ett staket. För knappt en vecka sedan var det strider i Jarablus, precis på andra sidan gränsen i norra Syrien, mellan al-Qaida-anknutna islamiska staten i Irak och Syrien, ISIS, och andra rebellgrupper som Liwa al-Tawhid. Och granne satt och drack kaffe, berättar Mohammed. Och det kom några män, de var renrakade och klädda som rebeller i Fria syriska armén. Flera vittnar om att de i verkligheten var förklädda medlemmar från ISIS. Och Mohammed såg själv hur hennes granne halshuggs och hur hans huvud sattes upp som ett varnande exempel. Det här är en av många berättelser om brutala övergrepp i Syrien. Häromdagen publicerades en rapport baserad på tiotusentals utsmugglade bilder som visar offer som uppges ha torterats av regimen. Det har varit en lugn natt i Kiev efter att fem aktivister dog igår. Människor ägnat natten åt att förstärka barrikaderna i väntan på en ny attack från kravallpolisen. 24 timmar utan våld sa oppositionsledarna att de gav presidenten för att han ska avgå och utlysa nyval. Av bland annat blåbär, hallon, björnbär, katrinplommon, svarta vinbär är lingon det bästa bäret. I alla fall om man vill stoppa fetma. Det här visar studier på möss som Lovisa Heyman jobbat med. Mössen som fick lingon, de var inte feta, de hade lägre blodsocker, de var inte lika insulinresistenta och hade lägre inflammation i kroppen. Idag blir det molnigt i Götaland och Svealand, men bor du i de västra delarna så har du chans att få se solen. Längs Norrlandskusten blir det molnigt, men längre in i landet tittar solen fram ibland. Från 0 till 5 minusgrader i söder ner till 20 till 30 minus i norr. Det var allt för Peter Nyheter klockan 8 och morgonens eminenta producent, det är såklart Daniel Klar. Morgonpasset i P3. Älskar ny musik.